men det är väldigt lätt att kalla någon för rasist när Falstaff Fakir använde ordet neger som vi väl har gjort och på. Men det var inte tänkt, så tänkte man inte på den tiden. Nej. Det var inte ett nedsättande ord. Nej, det är konstigt. Jag och min dotter Sofie som är neger, som vi adopterade, hon var med mig i ett barnprogram en gång i tv och då gjorde hon, då var sex år sen, då gjorde hon negerbollar, du vet, mat, men rullar i kokoschoklad och sådär. Och gjorde recept på det och så visade att man kunde göra det och så lagade hon det och sa det ordet flera gånger. Och eftersom hon själv är svart så, ja, hon tänkte inte på det, jag tänkte på det. Men sen var det många som bråkade om det. Och det började redan under sändningen för den, när de skulle avannonsera programmet så sa, så skulle då hallåan säga receptet. Så vågade hon liksom inte säga ordet negerboll. Och de sa, det här receptet som lilla Sofie lagade som var goda bullar som man kan äta så här, de gjorde så och så, men hon tyckte det var så skämmigt att säga negerboll. Och det har, ser de, ända fram i vår tid har det ju varit bråk om någonstans i Sjöbo. Det var just ett bageri som hade negerboll. Men jag tycker det var väldigt dumt, för jag fortsatte det där då med att i nästa barnprogram som jag gjorde så gjorde jag någon sketch som handlade om, eller om som handlar om svart och vitt. För att jag tycker det är så hemskt att det finns sån tonvikt på dysterhet och mörker och så när det gäller svart, medan vitt är så vackert och så och så. Och då gjorde jag en liten grej för barn som handlade om att svart och vitt, man måste ha bägge delar. Det var bland annat, jag hade ritat gubbar då, en brud och en brudgum, och brudgummen var klädd i svart och bruden var klädd i vitt. Och sen var det tangenterna på ett piano, det är svarta och vita tangenter. Och jag fortsatte så, på natten så är det festlighet och på dagen så är det solsken och ja, och så vidare. Därför att jag tycker att man skulle kunna, man ska inte vara rädd för att använda det som det är. Alltså. Hur kommer det sig att man dör?